människan. Orden ska ha varit Pontius Pilatus, men har sedan dess använts i många sammanhang. Att förstå eller ens verkligen se människor vi möter kan ibland vara en stor uppgift. Ännu mer krävande är naturligtvis att förstå dem som gått före. Anfäder blir till anekdoter, människor som funnits långt tillbaka i tiden är bara ben och glömska. I det konstaterandet, som är lätt att uppfatta som dystert, lever trots allt nyfikenheten och längtan att förstå hur vi hamnat här i evolutionens virrvarr. För alla vetgiriga finns numera ljus. Du, Svante Pääbo, har tänt det ljuset. Genom att kombinera dina intressen och genom att se kopplingar och samband mellan olika discipliner har du i din forskning givit liv åt det som varit glömt. Via historia, egyptologi och ryska hamnade du i medicinens värld. Cellforskning och viruskunskap ledde till kartläggning av DNA hos neandertalmänniskan och så småningom upptäckten av Denisova-människan. Funnen i Sibirien, och vips fick du nytta av ryskan, kan jag tänka mig. Din forskning är banbrytande. Nya dörrar har öppnats där ingen trodde det fanns någon. Du har lyckats personifiera det som vi i Uppsala försöker framhålla. Hur vi genom att samla många smala specialiteter under ett tak gemensamt skapar en bredd utan begränsningar. Nobelpriset i fysiologi eller medicin har du tilldelats. Nu matchar vi det i Uppsala med att ge dig utmärkelsen Årets alumn. Prispengarna är inte i paritet, men vi vill markera hur mycket du betytt och betyder som förebild för den breda forskningen, för nyfikenheten som drivkraft, för förståelsen av vår historia och vår värld. Låt mig läsa upp prismotiveringen. Årets alumn 2023 tilldelas Svante Pääbo för hans vetenskapliga gärning, för vilken han år 2022 tilldelades Nobelpriset i fysiologi eller medicin. Genom banbrytande forskning åstadkom han vad ingen trodde var möjligt. Kartläggning av arvsmassan från neandertalare, en utdöd släkting till nu levande människor. Han gjorde även den sensationella upptäckten av en tidigare okänd hominin, Denisova. Svante Pääbo bidrar till en ökad förståelse för de stora frågorna, varifrån vi kommer och vad som gör oss unikt mänskliga. Han är en stolthet för hela universitetet. Tack för dina insatser, för din kreativitet och för att du kommer hit idag och för att du hjälper oss att se människan både i historien och i nuet. Mina vänner, årets alumn är Svante Pääbo. Tackar. Ja, jättebra. Wow! Ja. Schysst. Okej. Du får utmärkelsen men också en särskild hedersbetygelse från universitetet och Uppsala kommun. Den väg som du tog på cykel mellan institutionerna har vi valt att ge ditt namn. Pääbo. Pääboslingan kommer att påminna dem som cyklar i dina hjulspår
om din resa och förhoppningsvis om mänsklighetens väg genom årtusendena. Vi tycker också att slingan kan tjäna som en illustration av vikten att lita på sin idé och vision, även när andra tror att man är ute och cyklar. Nu har jag det stora nöjet att välkomna kvällens panel upp på scenen. Thomas Schön, Beijer-professor i artificiell intelligens vid Institutionen för informationsteknologi. Kerstin Lindblad Thor, professor i komparativ genomik vid Institutionen för medicinsk biokemi och mikrobiologi. Gustav Gredebäck, professor i utvecklingspsykologi vid Institutionen för psykologi. Katarina Westerlund, universitetslektor i empirisk-praktiska studier av religion och teologi vid Teologiska institutionen. Och kvällens moderator Claes Elfsberg. Det här måste vara din plats. Tack. Ämnet för kvällens samtal är: vad gör människan unikt mänsklig? Och med detta överlämnar jag ordet till Svante Pääbo. Wow, det var ju överväldigande det här med cykelslinga. Den ser ut att gå lite planlöst runt dock. Ja, först och främst stort tack för den här stora äran. Aldrig trodde jag när jag cyklade från Sernanders väg till Biomedicum och Wallenberg Lab att jag en gång skulle äras på det här viset av rektor. Vad vi då ska diskutera ikväll är vad som gör människan unik. Och när vi tänker på det i vår forskargrupp så jämför vi oss med vår närmaste evolutionära släkting, med neandertalaren. Som ju till vänster här är den här robusta människoformen som levde i Europa och västra Asien och som delar en gemensam föregångare med alla nu levande människor för ungefär 500 000 år sedan.
Och eftersom vi nu har arvsmassan, en stor del av arvsmassan av neandertalaren sekvenserad, så från ett antal neandertalare, så kan vi börja undersöka hur vi nu levande människor skiljer sig ur biologisk synpunkt från neandertalarna. Ur genetisk synpunkt försöka av det sluta oss till hur vi kanske skiljer oss biologiskt från dem. Men som vi kommer att märka ikväll här så står vi bara alldeles i början på det arbetet. Jag tänkte som bakgrund att vi kunde bara sammanfatta vad vi tror oss veta från att studera genomen av neandertalare och nu levande människor om vår genetiska historia. Så neandertalarna levde då från ungefär 400-500 000 år sedan i västra Asien och Europa, som vi sa. I öster levde Denisova-människan som är en släkting till neandertalarna som vi känner i stort sett bara på grund av de genomsekvenser vi har bestämt. Vi vet väldigt lite om hur de såg ut. Vi har väldigt få ben som vi vet kommer från Denisova-människan. Och vad vi förstår så levde neandertalaren, Denisova-människorna lyckliga i Eurasien en längre tid. Ungefär 200-300 000 år sedan så uppstår den moderna människan i Afrika och sprider sig över Afrika. Och någon gång efter 100 000 år sedan börjar den moderna människan sprida sig mer seriöst och med större omfattning ut ur Afrika. Och vad som då händer är att de moderna människorna blandar sig med neandertalarna tidigt när man träffar på varandra. Man fortsätter att sprida sig och blandar sig fler gånger med neandertalarna. Och i öster stöter man på Denisova-människan och blandar sig också där ett flertal gånger. Man fortsätter sedan att sprida sig ut till områden av världen där det aldrig tidigare funnits människoformer. Till Australien, Amerika och så vidare. Och resultatet av det här är att någon gång runt 40 000 år sedan så försvinner alla de här andra människoformerna. Men de lever vidare lite grann i folk idag i ett genetiskt bidrag som utgör 1-2% av arvsmassan hos alla vars genetiska rötter är utanför Afrika. I Asien finns det dessutom ett bidrag från Denisova-människan och i vissa delar, säg i Papua Nya Guinea till exempel, upp till 5% ovanpå bidraget från neandertalarna så att säga. Så neandertalarna försvinner ungefär för 40 000 år sedan och det innebär att sedan ungefär 40 000 år sedan är vi ensamma som den enda människoformen på den här planeten. Och det är unikt. Fram till dess var det i stort sett alltid så att det fanns olika nära besläktade människoformer som levde sida vid sida. Så en stor fråga är då i vilken utsträckning är den moderna människan unik? Vad är det som sätter oss så att säga, i en särställning? Och det är kanske något vi ska diskutera ikväll, i vilken utsträckning vi verkligen är unika. Men min bias är så att säga att det finns några saker som sätter oss i en särställning. En av dem skulle jag säga är teknologi och kultur som börjar utveckla sig väldigt fort med moderna människor. När neandertalare, Denisova-människor och andra former existerade under hundratusentals år. Deras teknologi ändrades en smula, men jag som en lekman behöver någon som förklarar för mig vad som skiljer en stenverktyg från en tidig neandertalare och en sen neandertalare. Men moderna människor börjar med åtminstone sedan 70 000 år sedan så förändrar sig teknologin snabbt och vi märker det också att det blir regional. Det är skillnader på hur verktygen ser ut i västra Europa, i Centralasien och så vidare. Något annat som kommer med moderna människor är avbildande konst. Det finns saker som är omdiskuterade men som tyder på att neandertalarna hade någon form av konst. Men jag brukar då ibland säga att för mig ser det ut som väldigt modern konst för jag kan inte se vad det föreställer.
Medan avbildande konst, som vi omedelbart ser vad det föreställer, kommer med moderna människor. Och moderna människor blir talrika. Man går från att vara kanske 100 000 individer maximum vid en och samma tidpunkt till att bli miljoner och i slutändan miljarder individer och sprida sig över hela världen. För första gången sprider man sig systematiskt över vatten där man inte ser land på andra sidan. Man kommer inte bara till Australien och till Amerika, man kommer till varje liten fläck som man kan bebo. Man kommer till Påskön i slutändan. Och det verkar också vara något som vi egentligen inte kan sluta med. Nu måste vi åka till Mars. Ingen kan riktigt förklara varför vi ska göra det, men vi måste göra det. Så det här är då saker som har med kultur och teknologi att göra, kanske med socialitet också. Och det är någonting som de här andra människoformerna här, vi ska se om det här fungerar intressant. De här andra människoformerna inte gjorde, trots att de existerade under väldigt lång tid. Så det är lockande att föreställa sig, tycker jag, att det finns trots allt någon slags biologisk bakgrund till det här. Någon slags biologisk beredskap att kunna tillägna sig mänsklig kultur och teknologi. Och att det kunde bero då på genetiska förändringar som vi nu faktiskt i princip kan identifiera. Eftersom vi har arvsmassan kartlagd från vår närmaste släkting, neandertalarna, så kan vi leta efter saker som förändrat sig på den mänskliga linjen sen vi skilde oss från neandertalarna och spritt sig till alla eller nästan alla nu levande människor här. Så vi kan göra en katalog över de här förändringarna. Och den katalogen som vi nu då har är inte särskilt lång. Om vi jämför våra genom mellan två individer i det här rummet så skiljer vi oss åt på kanske 3 miljoner positioner. Men om vi sätter villkoret att det ska vara en förändring som har hänt som vi inte delar med neandertalare, denisovaner och människoapor och som ska finnas i sig 99,9% av alla nu levande människor, så är det ungefär bara 30 000 förändringar. Det låter kanske som rätt mycket, men man kan scrolla igenom det på en eftermiddag på datorn. Problemet är bara att vi inte alls förstår vad vi ser. För en liten smuttlig hemlighet med genomforskningen är att vi är oerhört dåliga på att förstå vad en genetisk förändring har för konsekvenser för oss när vi bara ser den i genomet. Men vi har ju vissa förutfattade meningar om vad som skulle kunna vara intressant. Vi tenderar ju att tro att vad som är speciellt för den moderna människan har med kognition eller kanske hur vi umgås med varandra socialt att göra. Så vi tenderar att tro att saker som har med hjärnans utveckling eller hjärnans funktion skulle vara särskilt intressanta. Och jag vill bara avsluta med att ge er ett smakprov på hur vi försöker gå i den riktningen. Så om vi tittar på av de här 30 000, ungefär 100 förändringar som förändrar aminosyror i proteiner, i äggviteämnen som verkligen har funktion i våra celler. Så är det då bara ett 100-tal förändringar ungefär. Vi har börjat studera en handfull av dem. Jag vill bara ge ett exempel. Det är ett enzym där, TKTL1. Inte så viktigt vad det gör. Det har att göra med energiproduktionen i cellen. Och vi har studerat dess funktion under hjärnutveckling tillsammans med Wieland Huttner och Annelien Pinson i Dresden. Problemet då när man vill studera de här sakerna är att, som jag sa, så är det saker som i princip alla människor delar på sig idag. Så vi kan inte göra de klassiska undersökningarna där vi tittar på människor som har den här förändringen och inte har förändringen och ser hur de skiljer sig åt, eftersom alla nästan har dem. Så vi måste använda modellsystem. Och ett modellsystem är då mänskliga stamceller, där man med den här teknologin som man nu har, CRISPR-Cas9, den här gensaxen, kan gå in i genomet, i arvsmassan på en stamcell och förändra bara den här positionen tillbaka till den ancestrala neandertal-liknande
situationen. Och sen kan man från de här stamcellerna göra små minihjärnor som vi kallar för organoider. Små bollar som är ett par millimeter stora och som är en modellsystem för den tidiga hjärnutvecklingen. Så i det här fallet har vi då förändrat den här aminosyran, det här proteinet. Så vi har en ancestrala sådana här hjärnorganoider och de oförändrade utan den här förändringen. Och sen kan man titta i epitelet där hjärncellerna uppstår från basalt här nere där stamcellerna delar sig. Sen migrerar de upp i epitelet, differentierar sig och blir till nervceller här uppe. Om vi då tittar på en av de här typerna av stamceller här och jämför det ancestrala och det moderna tillståndet så kan vi se att det var färre, när vi har ancestraliserat det här enzymet har vi färre sådana här stamceller. Och det verkar också ha effekter, för när vi tittar på antalet nervceller så är det också färre nervceller där än 10-15% färre nervceller. Så det är då lockande att säga att det här ser ut som det skulle vara väldigt viktigt. Kanske är det så att hur nervcellerna uppstår har förändrats hos de här moderna människorna, att vi får lite fler nervceller i vår hjärna. Men vi ska inte bli för entusiastiska. Vi ska inte glömma att vad vi tittar på här är då någonting som händer väldigt tidigt under hjärnutvecklingen. Och vi vet att förändringar där ofta kompenseras senare under fosterutvecklingen. Så det är inte säkert att det här har några konsekvenser hos den vuxna individen eller när vi föds. Dessutom är det utan tvekan så att de flesta intressanta egenskaper hos en människa beror på förändringar hos många gener. De är vad vi brukar säga komplexa egenskaper. Så att man förmodligen behöver fler förändringar för att ha någon effekt hos den vuxna individen. Och en indikation att det är fallet är det att jag har sagt att de här förändringarna finns hos nästan alla nu levande människor. Det vill säga det finns en del människor som faktiskt har den ancestrala versionen som ett resultat av genflöde från framförallt denisovaner i Asien. De är så få så vi har tyvärr inte kunnat studera sådana individer i detalj. Men det finns ingen anledning att tro att de inte skulle fungera utmärkt i våra samhällen. Så det tyder också på att det inte bara är någon enstaka sån här förändring som är viktig. Så det leder till att om man så att säga tänker på ur genetisk synpunkt, vad är det som gör människan, den moderna människan unik? Så skulle jag föreslå en sån här kombinatorisk modell där man säger att vi är moderna människor för att vi bär på en stort antal eller majoritet av de här genetiska förändringarna i den här katalogen. Men ingen enskild av de förändringarna är så att säga nödvändig för att fungera som en modern människa, utan det är kombinationen. Ungefär som vi definierar neandertalare utifrån deras morfologi inom paleontologin. De har stora ögonbrynsbågar, en avlång skalle, ett robust skelett. Men vi kan hitta enskilda individer idag som har ögonbrynsbågar som en neandertalare. Men de är inte neandertalare för den skullen, för de har inte de här andra egenskaperna. Så innan jag slutar ska jag också säga att det är precis det här vi är i den här forskningen. Vi kämpar fortfarande med det här. Vi föreställer oss att det kanske fortfarande finns några förändringar som är särskilt viktiga. Och en indikation om att det kanske är fallet kan vi få av att tänka på det här genflödet från neandertalarna in till nu levande människor utanför Afrika, 2% av genomet. Från Denisova-människorna i Asien ytterligare 4-5%. Så vi kan då gå över genomet och se var folk har sådana här bidrag. Och här i Asien då markerat här i blått vilka delar av en kromosom där vi har bidrag från neandertalare och i svart från denisovaner. Och ni kan då se att det finns en region här på den här kromosomen där vi nästan inte har några bidrag alls.
Och det finns en 6-7 sådana regioner, stora regioner på våra kromosomer där vi verkar inte tolerera något bidrag från neandertalaren. Statistiskt sett skulle vi vänta oss att se det där, men vi hittar ingenting. Så det är väldigt lockande att tro att kanske i de här regionerna, som är rätt stora och har många förändringar i sig, att där gömmer sig kanske någonting som är viktigt och som definierar oss som moderna människor. Men vad det skulle vara har vi ingen aning om än så länge, så att säga. Men ungefär precis där vi är med att tänka ur vår synpunkt på vad som kanske skulle göra människan unik. Och nu hoppas jag att vi får höra många andra aspekter på det här. Jag tackar för uppmärksamheten. Tack Svante och grattis till utmärkelsen och grattis till pärbårsslingan. Det var väl coolt. Vi ska prata i en timme ungefär om vad som gör vilka egenskaper som gör en människa unikt mänsklig. Jag kommer att sitta lite grann vänd med ryggen mot er på den sidan. Jag ber om ursäkt för det, men jag är ju inte så viktig i det här sammanhanget, utan det är de här fenomenala kunskapsbärarna som vi har här och som vi ska diskutera med. Och Svante, jag tänkte börja med att liksom vända på samma frågeställning, men be att få ett svar utifrån en fråga från en deltagare i publiken. Vad är det som skiljer en människa från andra djur? Ja, ur min synpunkt är det ju genetiken. Jag menar, om vi tittar på nu levande individer så är vår närmaste släkting schimpanser och till viss del gorillor. Vi skiljer just på många sätt, vilket kan inse. Men det har ju också varit en utveckling under de sista 10-20 åren där väldigt mycket som vi har trott varit unikt mänskligt har visat sig finnas i olika former också hos människoapor till exempel. Som kulturell evolution där man ser att olika grupper utvecklar olika sätt att göra saker och så vidare. Så att det är ju till en viss del kanske en kvantitativ fråga mer än en kvalitativ fråga. Men jag har inte något sånt där jättebra svar. Vi kastar oss längst bort i raden till en teolog. Vad tycker du att det är som skiljer en människa från djuren? Det finns ju många saker man skulle kunna lyfta upp, men jag som kommer från ett filosofiskt teologiskt håll skulle nog vilja lyfta fram det faktum att vi reflekterar över vår existens som människor. Att vi faktiskt ställer oss den typen av frågor. Varför finns jag? Varför finns världen? Finns det någon mening med att jag existerar överhuvudtaget? Och att vi söker svar på den typen av frågor, de existentiella frågorna. Döden, lidandet, smärtan, kärleken och så. Så det är väl en sån här sak som jag tänker är speciellt för oss som vi brottas med och har gjort under många tusen år. Vi hörde rektor börja med ecce homo, se människan. Redan då så funderade vi över de här frågorna. Och vi har inga riktiga vetenskapliga svar på dem, men vi brottas med dem. Vi tänker lite mer och känner lite mer än vad djuren gör. Är det en sammanfattning? Ja, kanske. Det är väl en fråga som Svante ställde. Är det en kvantitativ eller en kvalitativ skillnad? Kanske utifrån ett filosofiskt teologiskt perspektiv att det kanske är en kvalitativ skillnad, möjligen. En förmåga som kanske inte djur har. Men det är ju frågan om i vilken mån vi kan veta det. Utifrån vad vi vet det här säkert. Gustav, vad säger du? Vad skiljer människan från andra djur på jorden? Ja, det är ingen lätt fråga. Men jag tänker börja där Svante pratade om kulturell evolution, att även andra djur har kulturer. Men det här är ju ett väldigt fint exempel på någonting som är unikt mänskligt det vi ägnar oss åt idag, vilket är kunskapsöverföring i bred bemärkelse, både mellan individer som lever samtidigt men också över generationer. Och den här kunskapen förändras dynamiskt över tid. Så vi bygger ju samhällen på ett annat sätt. Det är en väldigt uppenbar skillnad mellan oss och andra djur. Men från mitt håll som utvecklingspsykologiforskare så tänker jag, när vi tittar på de riktigt små bebisarna så ser vi att de också har mycket av det här. De har en nyfikenhet som Svante pratade om, en social blick redan från födseln som
orienterar dem mot andra och som öppnar upp ett fönster för inlärning. Och sen finns det den här motivationen hos individen att ta sig an det. Och en plasticitet som helt klart har en genetisk bas. Men är vi ensamma om nyfikenheten, menar du då? Nej, men det är väl igen det här liksom kvantitativa skillnaden, att det är så väldigt mycket mer. Och från mitt håll, vad ett litet barn har som andra arters barn inte har, det är att nyfikenheten kopplas ihop med förmågan att lära sig att utforska och utvärdera när man har fel och bygga liksom inre bilder av världen som är mer och mer komplexa och som till slut blir någonting i vissa fall lika komplext som det Svante pratade om. Och det tror jag vi är relativt unika med. Kerstin Lindblad Troll, du sysslar ju också med genetik och du inte bara med mänskliga genom utan du har studerat djur också på många olika sätt. Har du något svar på frågan vad som skiljer oss från de andra djuren? Vill jag säga att vi är ganska lika. Om man tittar på människor så innehåller vår arvsmassa 20 000 proteiner eller 20 000 gener som ger upphov till proteiner och så signaler när de där ska användas i våra celler. Och i princip alla däggdjur ser väldigt lika ut. Men naturligtvis så har vi blivit människor och då har det ansamlats mutationer som har varit bra för någon egenskap. Vi får en bättre hjärna eller en starkare kropp eller någonting annat. Så att både på de sista tusentalen år som Svante har pratat om, men även innan det så har det anrikats mutationer trots det faktum att vi ändå är väldigt lika. Thomas, jag bollar frågan till dig, men du sysslar ju med artificiell intelligens. Du kanske hellre vill jämföra oss med maskinerna. Vi kan komma in på det, men om vi ska hålla oss till människor och djur, så det jag spontant kommer att tänka på är vår förmåga att anpassa oss och lösa olika uppgifter hela tiden. Nu sitter vi och försöker lösa en uppgift här som vi inte har gjort tidigare. Det finns vad jag förstår inga andra arter som gör det. Hemma har vi bin som kommer från grannen och befruktar träden och det arbetar bin. Men de gör bara det. De kommer inte på att nu ska jag göra något annat här med mitt liv. Medan vi kan helt plötsligt komma på det och sen realisera det. Det tycker jag skiljer oss en del. För att gå tillbaka till dig, Katarina. Vi pratar ju om vad det är som gör människan unikt mänsklig. Och jag tror att de flesta av oss som inte studerar och forskar i genetik, vi har såna här filosofiska tankar kring vad det är som gör en människa. Hur ser religionerna egentligen på det som är genuint mänskligt till skillnad från djuren? Det är ju återigen en svår fråga. Man kan inte dra religioner över en kam på det sättet. Det är ju så diversifierat och så mångfaldigt och också historiskt svårt att säga något enkelt som svar på det där. Ska vi hålla oss till kristenheten då, som ligger närmare oss där än många andra religioner? Den är inte så enhetlig den heller. Men om man ska säga någonting utifrån det så funderar ju man under många religioner på om människan är någonting mer än sin biologiska sammansättning. Om hon har någonting mer som går utöver det. Om det finns en ande eller en själ eller någonting som är odödligt hos oss. Och det skulle jag säga, det är någonting ändå som många religioner återkommer till. Tillsammans med en tanke på att det finns kanske någonting efter döden. Att döden inte är slutet. Så det är den typen av olika sätt att lösa eller så att säga, tänka kring de existentiella frågorna som jag var inne på inledningsvis finns genom alla religioner. Det är där vi har brottats med de här frågorna. Det är där det finns någon sorts försök till att svara på vad händer sen? Vem är du som människa? Vad har du för ansvar här i världen? Så det som du var inne på lite grann, att vi har en frihet och ett ansvar. Och också vad som också kan hända sen när vi så att säga lämnar den här världen. Ja, varsågod. Jag är ju fullständigt lekman på det här området, men för några år sedan blev jag väldigt förvånad när jag blev inbjuden till Vatikanen där de hade ett möte för att försöka bestämma sig för om neandertalarna hade en själ. Om vi så att säga skulle ha en chans att träffa neandertalare efter döden, var vi nu hamnar. Och det var inte ett skämt alltså. Vad kom ni fram till då? Alltså, de ville bara ha information från mig. De ville så att säga veta hur säkra
är vi på att vi har blandat oss med varandra och så vidare. Och sen var meningen att det skulle komma ett beslut. Jag fick lära mig att man har den här aristoteliska visionen av själen med 3 aspekter. En vegetabilisk, vi delar med allt levande, förstod jag. En animalisk, vi delar med djuren, också den specifikt mänskliga. Och sen pensionerade sig påven. Så det blev aldrig något uttalande om det där, men kanske kommer en dag. Men det var väldigt fascinerande att se att man så att säga verkligen tänker på de här frågorna. Vad innebär det att vi blandade oss med neandertalarna? Innebär det att vi hade samröre med djur eller var det människor som vi? Men det här berör ju en annan fråga som har att göra med vetenskapens räckvidd när det gäller den här typen av frågor. När man studerar människosyn så brukar man säga att vi har en vetenskaplig kunskap om människan. Biologi, med genetik, samhällskunskap, biologi, psykologi och så vidare. Men sen finns det en mängd frågor som inte vetenskapen kanske kan ge säkra svar på. Det vi kallar vetenskapsöverskridande dimensioner av mänskligt liv. Och det här berör ju en sån sak. Det här är ju ingenting som vetenskapen kan svara på, likväl som vi inte säkert kan säga har vi en fri vilja eller inte. Vad är moraliskt rätt och gott? Vad är ett gott liv? Hur ska vi förstå den här verkligheten? Är det den här materiella världen som vi ser eller finns det någonting mer? Det blir liksom, vi bygger på vetenskap, men det blir en vetenskapsöverskridande diskussion där vi har filosofi och argument och uppfattningar om det här som vi allihop har. Och där får vi diskutera som vi gör nu. Ja, men den här typen av filosofiska frågor, är det någonting som hjälper till att göra oss unikt mänskliga då? Att vi överhuvudtaget får ett sådant resonemang? Jag skulle ju säga det var det jag sa inledningsvis, att jag tror ändå att det här är någonting som utifrån det vi kan tänka oss som vi gör speciellt, som gör oss annorlunda i alla fall, där vi faktiskt brottas med de här frågorna om mening, sanning, kärlek, lidande. Svante, när man studerar och forskar som du gör, tänker man någonsin på de här filosofiska och moraliska begreppen? Då och då, men inte så ofta som man kanske skulle föreställa sig. Det mesta är ju triviala saker vi löser i labbet. Så nej. Thomas Schön, idag så diskuteras det ju mycket om just ditt forskningsområde, artificiell intelligens, och det står i tidningar och diskuteras på olika håll om att AI kommer att ta över. Det är nästan lite panikkänsla bland en del människor. Är det så att AI, den artificiella intelligensen och maskinerna nafsar oss i hälarna och ska ta över bestämmandet på jorden? Korta svaret nej. Det långa svaret då? Så om vi utvecklar det lite, ta tillfället i akt och försöka lugna ner den här hysterin lite grann. Så det finns ju all teknologi vi har haft kan ju användas skadligt. Om vi börjar från elden, den är något mer fundamental kanske och enkel jämfört med AI. Men det är klart, elden kan man ju skada människor med, elda upp hus och så vidare. Vi har lärt att hantera den på ett väldigt bra sätt ändå. Och onekligen är den mer komplex än så, men det finns faror och möjligheter med all teknologi, så även den här. Och så utifrån den förståelse som jag har, som har jobbat i området åtminstone 10 år på forskningsfronten, så är jag inte nervös över att den skulle komma att ta över oss på något sätt. Men det finns problem som vi har att hantera, problem som dök upp redan för 5-10 år sedan med den här teknologin, absolut. Men inte att den skulle ta över. Nej, du vill lugna oss, vi ska inte vara så rädda för AI helt enkelt. Nej, man ska ha respekt för den, men man behöver inte gå runt och vara rädd för den. Nej. Är det också ett sätt att beskriva att vi människor är unikt mänskliga då? Att vi ska inte behöva vara rädda för maskinerna? Ja, det är en bra fråga. Jag vet inte om det har, men det är väl en del av vår mänsklighet att fundera kring saker och ting. Men nej, jag skulle inte säga nej. Kommer det att finnas? Vad finns det som AI inte kommer att kunna göra men som vi kommer att kunna göra? Var behöver vi inte känna oss rädda?
Det här att man har en maskin som, om vi knyter an lite till själ eller medvetande om man så vill då, som skapar upp nya egna mål och agerar ut efter dem. Det har jag svårt att se att det skulle ske. Det vi kan göra idag är, om vi har stora datamängder, gener till exempel, så kan vi hitta mönster i dem på ett sätt, eller vi kan låta maskinerna hitta mönster på ett sätt som vi människor inte har en chans att konkurrera med. Och det är spännande, och där finns det ju mycket och där händer det mycket. Men som sagt, ganska väl avgränsade uppgifter, det är där vi står idag. Vad är farligast? Hur så? Vad är det farligaste som kan ske? Ja. Det farligaste som kan ske, det är återigen den här arten, vi som sitter här, det vi vill åstadkomma. Då har vi olika medel via teknologierna. Och den här teknologin är onekligen sådan att man kan använda den för att realisera märkliga maktbeteenden till exempel. Absolut, det sker idag. Det kommer säkert ske en hel del under det här supervalåret vi är på väg in i på olika delar av landet. Att man påverkar människor på det sättet. Men det är vi människor som gör det genom teknologin. Jag skulle inte säga att det är en AI som gör det. Det är återigen vi som använder den på det viset. Det är en maskin som gör som vi säger? Ja. Okej. Ska vi... Ja, varsågod. Nej, men jag tänker från ett... Det finns ju många modeller och teorier om att språket är det som är unikt mänskligt. Och fördelen med språket är att det möjliggör generalisering. Att vi kan liksom använda koncept som ligger utanför det närvarande, någonting större. Och det är ju just det som AI är så väldigt bra på. Att skapa kategorier som är större än enskilda företeelser, i alla fall språkligt. Så hur hänger liksom AIs utveckling i relation till själ tillsammans med de här antaganden om att det är just där det unikt mänskliga ligger? Är du med på hur jag... Ja, men det är en lätt fråga. Ja, vad skönt. Nej. Då får man ju börja och fundera lite kring vad är en själ då? Och det vet vi, eller jag vet inte det riktigt. Jag har funderat jättemycket på det faktiskt. Apropå det här med fri vilja och sådant. För några år sedan började jag fundera på det där. Köpte massa böcker och läste. Men jag vet fortfarande inte vad det är. Och då är det ju väldigt svårt att bygga det. Jag är ingenjör, jag bygger grejer. Och om jag inte vet vad det är så vet jag inte var jag ska börja. Och det innebär att man inte förstår det. Och som Feynman, en duktig fysiker, sa en gång i tiden att om man inte kan bygga det, då förstår man det ju inte. Så det är väl det första där, att börja förstå den, tänker jag. Är det okej, men även om det var en inbjudan till att prata själen, om man pratar autonomi då istället. För det är någonting som ingenjörer är relativt bra på, om jag förstår det. Är det någonting som man tänker sig att de här språkmodellerna genererar via sin abstraktionsnivå? Ja, alltså jag ser det rent krasst som att de språkmodellerna vi har, de är ganska fantastiska i termer av det som spottas ut. Men det som spottas ut är ju en maximering av en sannolikhet. Vad är det mest sannolika som kommer efter det här ordet, givet all text jag sett, det vill säga all text som finns på nätet? Det är ju inte mer än så. Det är liksom inte att man sitter och tänker något djupare där. Man som i maskinen då i det här läget. Svante, jag la märke till när du hade ditt inledningsanförande här så använder du dig av begreppet den moderna människan. Jag menar, vår gren av det mänskliga trädet här. Är det vi som är unikt mänskliga, eller var de andra som var före oss också mänskliga i den meningen? Ja, vi tenderar att säga den moderna människan eftersom neandertalarna i vårt språk också är människor. Och det är ju så att säga, de hade verktyg, de använde eld, de levde i sociala grupper, de tog hand om folk som hade skadat sig så att de hade brutit ett ben så det läktes och så vidare. Så de var ju människor, precis som vi, skulle jag säga. Men det finns ändå någonting hos den moderna människan som har lett, som jag känner det, till att vi bildar de här stora sociala grupperna, teknologi och så vidare, det jag pratade om där.
Är det ett resultat av att vi är olika jämfört med de tidigare på trädet, eller är det en effekt av att vi är så många fler? Eller vad är det som har gjort den här skillnaden? En tankeriktning är att det är för att vi är så många fler och har större sociala grupper där man kan ha mer innovation, man kan lämna vidare mer till nästa generation. Men då har vi bara förflyttat frågan till varför är vi så många fler? Det måste ju vara någonting som då gör att du skapar de här stora grupperna. Så en del av egenskaperna som vi ser som mänskliga finns ju i andra delar av däggdjursträdet också. Elefanter i högsta grad sociala, de använder verktyg med sin hjälp av snabeln och alla möjliga saker. Så att det är ju, större hjärnor har uppstått på flera olika delar av däggdjursträdet, men på något sätt så är det ju att det har gått fort framåt på människans linje eller i del av trädet. Vi kanske är lite förmätna när vi kallar oss unikt mänskliga då, eller? Lite kanske. Ja. Fast det är ändå ganska stor skillnad kan man väl tycka i dagsläget. Men... Ja, när vi hade ett litet förprat du och jag så kom jag ju med en ganska dum fråga, men jag vill upprepa den ändå. Nu har du haft chans att tänka lite grann mer på den. Om vi tänker oss att mänskligheten upphör att existera och det finns ju hot mot mänskligheten på jorden. Vilket djur skulle då kunna ta vår plats så att säga och genom evolution och så vidare kunna regera jorden? Så det finns kanske olika svar på det. Man skulle kunna tänka sig att insekter som kanske förökar sig väldigt fort skulle ta över. Men man skulle också kunna tro att olika däggdjur kan ha olika fördelar. Som späckhuggare är stora, de har egentligen inga fienden, de lever runt om i havet. Elefanterna är smarta, de har i alla fall kommunikation och användning av verktyg. Hundar lever bra tillsammans. Men trots allt så är det väl sannolikt att om vi vill ta vår plats så är det sannolikt schimpanser eller andra apdjur som ändå har mest liknande storskaliga egenskaper till människan. Svante, vill du svara på en sån där dum fråga också? Finns det någon som skulle kunna ta över om vi inte fanns? Frågan är vad som menas med att ta över. Om det innebär att bli 10 miljarder individer så vet jag inte det. Jag har en känsla av socialitet. Jag vet inte, Mike Tomasello som ju jobbade hos oss har ju tryckt på det här hur vi så att säga lägger en enorm vikt vid att vidarebefordra kunskap till nästa generation. Och vi har saker som vi kallar för skolor och universitet där vi tillbringar den första tredjedelen av våra liv med att tillägna oss vad tidigare generationer har lärt sig. Och sen bygger vi lite vidare på det och lämnar det vidare. Det här kuggljuseffekten som skulle vara väldigt viktig kanske för våra sociala miljöer. Ja. Vad var det mer jag tänkte på? Det var någonting mer jag tänkte på som jag glömmer. Men också det här hur vi påverkar varandra. Men det kan säkert du prata mycket, mycket mer om. Hur barn börjar upptäcka att de kan ljuga till exempel. Och det blir väldigt fascinerande för dem någon gång vid 1-årsåldern. Att påverka andras världsbild och att ur det växer kanske vår socialitet, politik, stora grupper och så vidare. Som skulle vara någonting som är väldigt typiskt för oss. Att vi har de här stora sammanhangen och påverkar varandra så gott vi kan. Och där är det ju otroligt svårt att veta vad som är liksom genetiskt och vad som är den unikt mänskliga miljön som vi befinner oss i nu. Där vi återigen, sådana saker som vi pratar om som förmågan att mentalisera, liksom tänka oss in i andra människors kunskapsbas och förhålla oss till den och sådana saker. Det ser man ju också påverkas väldigt mycket av olikheter i miljö när vi växer upp. Tendensen att vilja ljuga eller utforska den typen av saker också har ju väldigt tydliga kulturella skillnader. Så att det är också någonting med att den världen vi har skapat i sig genererar skillnader mellan oss och andra över tid.
Så det är väl den här gamla frågan om vad som är arv och miljö. Den är ju hopplös att besvara. Det är väl alltihopa samtidigt. Men unikt är det ju i alla fall. Det där är ju jätteintressant. Menar du alltså att det är stora skillnader mellan människor beroende på i vilken miljö och i vilken del av världen de har växt upp? Alltså, både ja och nej. Om man tittar på de minsta spädbarnen som jag är mest liksom fokuserad på så ser vi ganska små skillnader. Så vi föds egentligen med samma förutsättningar allihopa. Men det är klart att relationen man har till sina föräldrar och de värderingar som finns i den kultur och den tid man växer upp i påverkar lite grann vilken väg den utvecklingen tar. Och det är någonting som är unikt mänskligt, tänker jag, det är ju just flexibiliteten som vi varit inne på flera stycken. Och det kan man ju se också neuralt hur vi är väldigt... Vi har en stor anpassningsförmåga och det ser vi att vi finns liksom över hela jorden och vi klarar av i stort sett de flesta utmaningarna som vi ställs inför på ett helt skilt sätt än en elefant exempelvis. Eventuellt. Ja. Då har jag förstått saken rätt. Så att där finns det ju ett utrymme för att sådana här saker ska utvecklas olika, men det är ju inte så att barn i en kultur förstår andra människor och en annan gör det inte. Men det finns liksom ändå mätbara skillnader som är kulturella och som stämmer väl med hur Thomas Ello har resonerat om det här tidigare. Katarina, religion är ju en viktig del i det som brukar beskrivas som mänskligt. Du har ju själv varit inne på det nyss. Men när i ett historiskt perspektiv blev människan religiös? När fann vi Gud, om man säger så? Vet någon det? Nej, kort svar. Men alltså, att överhuvudtaget skilja på att någonting skulle vara religiöst eller icke-religiöst, det är en väldigt sen företeelse. Alltså begreppet sekul och religiösa, det är ganska sent, 1500-tal som man börjar se det. Innan det var all värld och religiös eller icke-religiös. Man gjorde ingen skillnad på det. Så det går inte liksom, frågan är felställd. Formulera om den då så att du kan svara. Nej, men alltså att människor har upplevt världen besjälad långt tillbaka. Det finns ju belägg för. Om det är det vi letar efter när vi talar om religiositet. För då måste vi ha en lång diskussion om vad religiös är också. Det kan jag hålla det ska vi inte prata om nu. Men om vi tänker oss att det handlar om att vi upplever världen som någonting mer än det här faktiskt fysiska, att den skulle vara besjälad i någon mening eller att jag skulle kunna ha kontakt med någonting som är större än jag själv, uppleva någon sorts transcendens i olika riktningar till mig själv, till andra människor, till någonting större. Då finns det ju tecken på det långt tillbaka i tiden, om vi nu vill kalla det som någonting religiöst. Och den är just den här upplevelsen av att världen är större än jag, någonting som jag inte kan greppa och förstå. Den tror jag man kan... Ja, den kanske är någonting unikt mänskligt i det vi är, så att säga. Och det berör ju lite grann det ni pratade om innan, det vill säga den här tanken om att vi har vissa genetiska, biologiska förutsättningar. Men utöver det, alltså är själen någonting som är beroende av det? Som säger alltså någon sorts epigenetisk idé om att givet att jag har de här mentala kvaliteterna så småningom så bildas det en själ givet det. Det är en teori, men en annan teori är att själen är någonting självständigt som inte har den här nödvändiga biologiska basen som kan överleva oss. Och det här är ju inte någonting vi kan veta vetenskapligt. Vi kan resonera om det, ha olika teorier om det och känna igen det eller inte känna igen det eller ha en erfarenhet av det. Och det är en annan typ av kunskap, en erfarenhetsbaserad, upplevelsebaserad kunskap. Ska vi fortsätta lite grann på temat där, Kerstin? Här är en publikfråga. Så jag kortar ner den lite grann. Det anses att minnen inte ärvs, men vad är det som ärvs ner när man talar om att någon har det i blodet? Vad är det där handlar om egentligen? Går det att peka på det som forskare? Oj, det var en svår fråga. Alltså, vad man försöker tänka på är väl att människor är ganska lika, att vi ändå ärver alla våra gener från våra föräldrar och att om man har något i blodet så är det väl att man har det i sin genetiska arvsmassa. Det kan ju vara hur stor man ska bli, hur smart man är, alla möjliga saker. Så att ha det i blodet betyder nog att man har det genetiskt. Men sen får man inte glömma att även miljön är viktig också. Så för nästan kanske inte
hur stor man är kanske inte har så mycket med miljön att göra, även om man kan få för lite mat. Men vad man har för andra karaktäristika är väl ofta en blandning mellan arv och miljö. Och det är väl det man syftar på. Att det ändå finns genetiskt material som vi ärver från våra föräldrar. Att vi blir mer lika dem än en slumpvis annan människa. Är vi amatörer, vi som inte håller på med forskning, är vi för dåliga på att skilja på det där, vad som är vad i arvet, om det är miljöpåverkan eller om det är genetiskt arv? Alltså det är ju alltid en blandning, så det är svårt att skilja på det eftersom det hänger ihop. Svante, vill du reagera på det där? Ja, jag vet, som Kerstin säger, vi vet ju inte heller ofta. Jag menar, till och med hur stora vi är väldigt genetiskt påverkade, men vi har också sett hur medellängden har gått upp i nästan varje generation mycket snabbare än våra gener förändrar sig. Så det är ju uppenbarligen också andra saker som spelar in. En del säger ju att det är bra mat gör att vi blir längre. Ja, det skulle mycket väl. Någonting sånt är det också. Så det är alltid en blandning av... Om man hoppar till hundar så kan man ju konstatera att där på bara några 100 år har man avlat fram från att vad som har varit vargar till att nu vara en stor Sankt Bernhards hund eller en liten chihuahua. Och det är ju definitivt genetiken som har slagit till där. Eller slagit till, den har påverkats av människor som har avlat för saker som vi vill ha. Men vi människor har alltså genom avel då lyckats påverka genetiken hos hundar. De är annorlunda idag än för 100 000 år sedan. Absolut, både att de är annorlunda från vargar, men också att olika raser har både olika morfologi och utseende och beteende. Och återigen där så är det inte så att alla chihuahua är precis likadana eller att alla vallhundar är precis lika bra på att valla får. Men det har ändå liksom anrikats vissa egenskaper i olika raser. Gustav, du vinkade att du ville säga någonting här. Ja, nej, men egentligen jag kommer till det som att just det här, för någon som vurmar mycket för miljön, så är det här med hundraser ett problem. Alltså och de instinkterna som finns som är väldigt olika tidigt. Det är otroligt spännande. Jag tänkte nämna just att det här med arv och miljö blir ännu mer komplext när man tittar på var någonstans man växer upp igen. För att man kan ju se att växa upp som ett barn i en rik miljö där det finns resurser och där föräldrarna tar hand om en på ett adekvat sätt. Men då blir ju den genetiska effekten större på individers uttryck i beteende. För att vi har alla liksom tillräckligt goda grundförutsättningar på något sätt. Men tittar man i en miljö där det finns svält eller där man växer upp i krig eller under andra omständigheter som gör livet jobbigare, då blir ju miljöns påverkan på individen mycket större. Så att det är också tid- och platsberoende hela frågan. Plus att man har epigenetikens generella liksom problem, eller på att säga, men det gör det väldigt svårt att svara på frågan. Det är oerhört relativt allting på något sätt. Eller vad säger ni som är genetiker? Jag håller helt med dig. Ja, vad skönt. Allt är relativt. Men ytterligare en fråga från någon här i publiken. Tack för bidragen med frågor för övrigt. Frågeställaren undrar så här. Evolutionen är ju en pågående process. Är det möjligt att se var eller vad i människokroppen där evolutionen är speciellt aktiv idag? Svante? Hjärnan. Det är svåra frågor och skillnaden mot hundar är att vi har haft en väldigt stark och väldigt medveten selektion. Mycket mer än vad vi någonsin kan föreställa oss att vi egentligen har nu på nu levande människor. Jag brukar ju undvika frågan när den kommer och mer säga att jag tror att vad som är viktigt för oss att tänka på idag är den kulturella evolutionen. Att ett trivialt exempel, om nu en stor risk för våra barns överlevnad är trafikolyckor och blir överkörd, så väntar vi inte på några mutationer som ska få dem att bli rädda för bilar, utan vi inför övergångsställen och tittar till vänster och höger och vänster innan du går över gatan. Ett kulturellt svar på ett kulturellt hot, så att säga. Så jag tror inte att vi egentligen kan, men det sagt så ser vi också exempel på selektion i nutid i vissa saker, i pandemin till exempel.
Jag var ju chockad och finna att den största genetiska riskfaktorn för att dö i covid-19 när man blev infekterad var en variant av en genområde på kromosom 3 som kommer från neandertalarna, som mer än fördubblar risken att dö om du blir infekterad. Så vi har i pandemin haft över 1 miljon extra dödsfall på grund av det här genetiska bidraget från neandertalarna. Och det är ju då, om vi så vill, selektion i nutid som kunde följa över ett par års tid. Som är ruskigt att se. Men det förekommer, men det har ju inte såna här enorma, inte effekter som i hundraserna. Nej, men Kerstin, vill du ta vidare och svara på den här publikfrågan? Var pågår evolutionen i oss människor idag? På många ställen. Du sa hjärnan. Jag sa hjärnan. Jag tror hjärnan att det ändå är mycket där. Men det är också saker, alltså om man får diabetes så kanske det förut har varit bra att kunna ta till sig att inte behöva hur mycket mat som helst, men att när man sen får plötsligt mycket mat så kanske man får diabetes istället. Att det finns andra saker som är kopplat till sjukdom som när man selekterar för det ett tag så blir det bra, men sen kan det slå över en gräns och så blir det någonting negativt igen. Så det sker väl selektion i många av våra organsystem, men hjärnan är nog kanske ändå det som om man ska tänka på vad som gör oss mänskliga är det som har mest selektion, tror jag. Men någonstans ska vi undvika de här frågorna, tycker jag, för det någonstans är vad som gör oss mänskliga och stolta över vårt samhälle är att vi transcenderar den biologiska evolutionen. Vi har en kultur där vi så att säga ser till att vi sätter på oss glasögon om vi ser för dåligt. Vi väntar inte på att vi ska bli överkörda eller dödade för vi inte ser bilarna. Vi är stolta över att vi har en sjukvård som hjälper oss att överleva trots att vi har varianter som inte är så särskilt hälsosamma ibland. Det är det vi ska värdesätta. Jag tror inte vi ska börja tänka på det. Det kan nästan gå i en farlig politisk riktning om vi börjar tänka för mycket på vad är det som vi ska selektera ur någon slags biologisk, genetisk synpunkt idag. Och egentligen är det vi ska selektera på är att bry oss om varandra. Precis, men det är inte genetik, tror jag. Det är kultur. Är det forskningens uppgift då att avgöra vad som är lämpligt att prata om i sådana här sammanhang? Man kan ju påverka vad man själv pratar om och hur man själv pratar om sakerna. Åtminstone det kan man göra. Men om det nu är så att till exempel afrikaner som inte har ett genetiskt inslag från neandertalare, att de skulle klara av covid-19 mycket bättre, det måste man väl ändå kunna säga högt? Ja, jag menar, det är ju bara att gratulera. Men så att säga, jag ser inga sociala eller samhälleliga konsekvenser av det. Det är bra att ta reda på varför medför den här regionen i genomet en högre risk att dö. För då kan vi utveckla läkemedel eller saker för att behandla bättre när man har en svår covid. Och det är värdefullt. Samtidigt så får vi inte glömma bort att forskning inte är neutral eller oskyldig, utan vi behöver ju ha en moralisk reflektion över vad vi gör, varför vi gör och vilka konsekvenser det kan få. Det var ju det du var inne på, Thomas, också. All teknik kan ju användas på ett bra sätt och på ett mindre bra sätt, och då behöver vi ha en diskussion om vad det bra sättet är, för det är vi kanske inte alltid överens om. Och det finns maktkamper och det finns vinstintressen som styr oss i våra samhällen. Så den reflektionen behöver vi ju alltid ha med oss. Absolut, men jag tror inte genetiker är särskilt bra på det. Det måste ju inte bättre än andra, så att säga. Nej. Fast det är många genetiker som försöker hitta sjukdomsvarianter, genvarianter, så att man kan komma till bättre behandling. Det är väl positivt.
Vad säger den som forskar om mänsklighetens psykologi om såna här resonemang? Ja, det här är ju väldigt svåra frågor, men jag tycker från ett utvecklingspsykologiskt håll så ser jag och tycker jag mina kollegor hur otroligt viktig miljön är hela tiden. Så att den här liksom biologiska selektionsprocessen är nog kanske mindre viktig för beteendeutfall på individnivå eller vem vi är som individ. Och vem vi är som individ är ju i bredare bemärkelse vad vi har för värderingar och syn på tillvaron och empatisk förmåga. Och där är det ju att växa upp i ett sammanhang som vårdar de typen av värderingar. Det är ju det absolut säkraste sättet att föra liksom samhället framåt i en god bemärkelse. Så och det är ju den kulturella evolutionens selektion på något sätt, men på gruppnivå. Och det är väl kanske det vi ska sträva efter, tänker jag. Absolut, och också ur synpunkten att miljön kan vi påverka och genetik kan vi inte påverka. Gustav, en annan fråga från en i publiken här är lite knepen, men ändå. Går det att förklara det mänskliga medvetandet? Nej, det gör inte det. Och det skrivs väldigt mycket om det för tillfället. Det finns väldigt många olika teorier. Det finns teorier att vi föds med ett medvetande. Och då närmar man sig ju liksom genetiska förklaringsmodeller, att vi har någon form av liten genetisk modul. För det tror inte jag på överhuvudtaget, men det finns som en sån förklaringsmodell. En annan liten gradient på det är att medvetande uppkommer när det lilla barnet skapar sig en bild av sig själv. Bara att man liksom rör vid sig själv och börjar förstå att oj, det här verkar vara en del av mig, för att när jag ser det här och känner det här så det hänger ihop, de intrycken, och att det kan skapa en liksom medvetenhet hos individen. Men sen finns det de också som tror att det först är liksom i 12-årsåldern som det här sker, och det tror jag kanske är att ta i lite grann. Men det visar liksom hur otroligt spretigt det här är, för att om det är någonting vi inte förstår så är det den här frågan. Men är inte det här en viktig bit i det som gör oss unikt mänskliga, det här med medvetande? Verkligen, det tror jag. Men det är också det att vi börjar närma oss det här som är ostuderbart, är min bild av det i alla fall med de metoderna vi har idag. Så att det blir en filosofisk fråga i betydligt större grad än en empirisk sådan. Ja. Finns det någonting som tyder på att några andra arter på jorden också har ett medvetande på motsvarande sätt som vi människor har? Är det någon som törs ge sig på ett svar eller ens en gissning? Kan du säga igen? Vad var frågan? Finns det andra arter som också har ett medvetande på ett motsvarande sätt som vi människor har? Det är svårt att veta, tycker jag. Lika svårt för andra som för oss, men de har väl, alltså det finns väl många djur som har sin plats inom familjen eller någonting sånt där. Och om det kan kallas för ett medvetande därför att de känner att de är en individ som del av helheten, så kanske det ändå kan klassifieras för det. Jag vet inte. Jag kan säga vad jag tror, och nu blir det tro, inte vetande i det här fallet. Då. Men, och nu tittar jag på världen ofta från ett spädbarnsperspektiv. Liksom. Men det är så lätt att man tänker att medvetande kommer med att man har ett språk, för att gå tillbaka till det vi pratade om tidigare. Att det är där vi kan liksom artikulera oss och interagera med andra och skapa inre bilder. Men ju mer man tittar på det lilla barnet som ännu inte har ett utvecklat språk, så är det inte en kvalitativ skillnad mot ett barn som har det. Utan jag tänker att man kan skapa inre bilder och minnen och förhålla sig till sig själv och sin omgivning som en autonom individ även utan de sakerna. Och det tänker jag att andra arter också har. Så att vi har liksom en tendens att stoppa oss på en pedestal just för att peka på de unikt mänskliga sakerna. Det är därför vi har den här inre kärnan, så att säga. Men, som sagt, jag bara hittar på och gissar, men det är vad jag tror från mitt perspektiv. Ja, jag är verkligen ingen expert på det, så det jag läst om det så förstår jag att det är väldigt krångligt. Katarina, vill du ge dig in i den här diskussionen? Nej, jag är inte någon expert på medvetande på det sättet alls. Men jag tänker på en annan sak i det här som jag undrar också hur du tänker om. För att
Jag är intresserad också av andra aspekter av kultur. Vi har ju pratat om kultur som samhällsbyggande och hur vi skapar världar, men det finns ju också en lite mer specifika kulturen, det vi kallar konsterna med teater, musik, måleri, skulptur, dans, allt det här som vi ju verkar göra bara av ren lust på något sätt. Det har ingen nytta på någon funktion på det sättet. Och jag vet att Pablo Picasso sägs ha sagt att som barn är alla konstnärer. Svårigheten är att förbli det när man är vuxen. Och liksom med intentionen som jag förstår det, att han har sökt det hela sitt liv, att komma tillbaka till den här första nyfikenheten, kreativiteten, lusten som inte är begränsad av någonting. Och att det tycker jag är en spännande aspekt av det mänskliga livet som du var inne på, Svante, också. Den här kreativiteten, nyfikenheten som finns i forskningen också, men som kanske särskilt kommer till uttryck i konsterna när man är i en inspiration, i en kraft, en nyfikenhet som jag nästan hör dig säga att det finns hos de där små barnen som Picasso också ville komma tillbaks till. Det tror jag också. Svante, jag vill ta fram ytterligare en publikfråga. Den är vänd direkt till dig faktiskt. Använder du dig av någon speciell strategi för att ta dig förbi hinder och utmaningar som du stöter på i din forskning? Hur vet du till exempel när du ska överge en idé som inte verkar fungera och istället gå in för att angripa problemet på ett annat vis? Jag tror att jag då vill verkligen understryka att forskning är ett grupparbete. Jag tror inte att det är jag som gör det, utan det är att vi kommer tillbaka och diskuterar våra problem dag efter dag och vecka efter vecka i gruppen. Ända tills det ibland då blir uppenbart att det här fungerar inte längre och vi måste göra någonting annat. Eller någon har någon briljant idé som man då kan ta upp och sen påstå att det är ens egen. Den här frågan kan ju skickas vidare till er allihopa. Har du någon sån där metod i din forskning som gör att det här var en återvändsgränd? Ja, absolut. Jag håller med om det Svante säger. Det är framförallt ett grupparbete, forskning i mångt och mycket. Och jag som princip och tvingar alla mina doktorander att alltid ha åtminstone 3-4 grejer igång samtidigt. För att vissa grejer funkar inte, andra funkar. Och på så sätt så sker det naturligt. Man släpper vissa saker, man plockar upp andra. Så jag reflekterar inte jättemycket över det. Men ser man tillbaka så är det jättetydligt vilka grejer vi övergav och vilka vi fortsatte med. Men det där sker på ett naturligt sätt och ganska odramatiskt ofta. Men skulle man fokusera på en idé, då skulle det bli väldigt dramatiskt helt plötsligt när den inte funkar. För forskning är ju sådan att vi vet ju inte när vi börjar om det funkar eller inte. För visste vi det, då skulle det vara utveckling och det ska inte vi göra. Så det måste ju vara mycket misslyckande. Men för att mentalt hantera det så har jag valt att göra så och ha ganska mycket på gång hela tiden. Då blir det ingen stor grej faktiskt. Det låter ju väldigt ödmjukt det där att det alltid är ett gruppjobb att forska, men någon betydelse har väl ändå den som leder forskningen. Du får ju pris för vad du har åstadkommit. Till exempel, Svante. Va? Det är ju lite orättvist, ja. Jag har en känsla att den funktion man mest har är att filtrera de idéer som kommer upp i gruppen. Och säga att vissa saker låter som de är lovande och vi borde pröva, vissa saker låter inte så. Och ibland väljer man fel också. Men det är närmast som ett filter. Alltså. Okej. Vi byter spår lite grann igen då. Kerstin, jag skulle vilja fråga dig. Det här med våra fysiska förutsättningar, det här att ögonen sitter på ett speciellt sätt så vi kan uppfatta avstånd och vi ser bra, att vi står upp och att vi har tumgrepp. Och alltså. Hur viktigt är de här rent fysiska förutsättningarna för att vi ska vara de människor vi är? Att vi har kommit så långt som vi har gjort inom kunskap och vetenskap och allt sånt här. Kan man vara människa utan att se ut som en människa? Jo, men
Det har ju hela tiden selekterats på mutationer som gör en bättre på något sätt. Och det beror ju på den miljö man bor i. Så att om man behöver nattsyn eller dagsyn eller både och. Man behöver stor och stark eller inte beroende på vad vi håller på med. Alltså en hel del egenskaper, de flesta egenskaper som organsystem och sånt delar vi ju med många däggdjur, eller med alla däggdjur. Så det har skett selektion för de egenskaperna tidigt, men sen vart efter så har det kommit in ytterligare fler adaptationer utifrån den värld vi har levt i. Så att, ja, det är klart att det är viktigt. Mm. Det finns ju en del däggdjur då som vi har konstaterat redan som påminner om oss i många avseenden. Men varför har inte de i konkurrensen lyckats lika väl som vi har gjort? Nu är vi tillbaka till kärnpunkten. Vad är det som gör oss unikt mänskliga? Ja, jag tror vi kommer tillbaka till hjärnan i alla fall som gör oss unikt mänskliga. Det är ditt svar. Det är hjärnan som är avgörande. Jag tror det. Ja. Men jag menar, det betyder inte att de andra egenskaperna inte är viktiga, men det är väl den sidan av oss som har selekterats mest. Men Svante är egentligen expert på det här, så det är egentligen han som ska svara på frågan. Han sitter och skruvar på sig lite grann här. Men jag kanske... Ja, jag vet inte. Alltså, någonting är det i vårt beteende som skiljer sig åt från neandertalare, från schimpanserna. Man kan ha en slags negativ spin på det och säga att våra närmaste släktingar konkurrerar vi mest direkt med för att vi är mest lika dem. Och de har försvunnit. Neandertalarna är försvunna, alla andra människoformer i Afrika har försvunnit. Denisovanerna är borta, hobbitarna i Indonesien är borta. Och nu konkurrerar vi med de som är lite längre bort från oss. Schimpanser, orangutanger, gorillor håller på att dö ut. Att det är den här konkurrensen. Och vi vet egentligen vad det är. Vi är så många, vi har en teknologi som gör att vi hugger ner skogen och vi jagar mycket effektivt och så vidare och så vidare. Förstör ju egentligen för andra. På andras bekostnad så går det framåt för mänskligheten. Får jag loopa tillbaks till det här med att forska tillsammans? Det är ungefär som att lägga ett stort pussel, och ibland så går det bra i en del av pusslet och ibland går det bättre i en annan del av pusslet. Men jag skulle också vilja säga att det här att samarbeta mellan olika discipliner är väldigt viktigt. Så att man gärna har en forskargrupp med folk med olika kompetenser som kan se på frågorna från olika håll. Jag får lägga till en sak. Forskning sker ju på lite olika sätt beroende på vilka discipliner vi talar om. Inom humaniora och samhällsvetenskap kanske vi inte lägger pussel riktigt på samma sätt som man gör inom en del andra. Och jag tänker att en annan viktig sak för att driva forskning framåt, det är just det här tillåtande klimatet, att den här nyfikenheten och lusten och den får finnas så att vi inte begränsar varandra. Och då är jag tillbaka till det här som jag tänker är någonting som har drivit oss framåt. Att vi har den här lusten, nyfikenheten, kreativiteten, och i de grupper, i de sammanhang där vi bedriver forskning där vi inte tillåter det att flöda fritt så att säga, så man kan sen sortera, och det är det, då begränsar vi oss och då händer det inte lika mycket. Gustav, Svante sa att vi har konkurrerat med de som står närmast oss och som vi kanske har känt en skräck för. Är detta ett typiskt för oss människor, psykologiskt sett, att göra på det viset? Att konkurrera? Ja, och att konkurrera ut de som vi uppfattar som ett hot. Ja, det tycks ju det om man tittar på hur världen ser ut idag. Alltså, men där kan man ju från mitt håll, men från ett utvecklingspsykologiskt perspektiv, så tycker jag man ser någonting annat. Och det är att människan väldigt tidigt är väldigt empatisk och väldigt prosocial, alltså vänlig och inriktad mot att hjälpa. Och det är ju någonting som vi ser väldigt, väldigt tidigt. Så fort ett litet barn har möjlighet så delar de med sig och är generösa. Och sen kommer det strategiska tänkandet och liksom konkurrensanpassningen. Den dyker upp år senare, och för det kräver också
en mer avancerad hjärnutveckling och mer långsiktighet och insikten av den egna vinningen mot någon annan. Men det är inte där vi börjar som människa, utan vi börjar, skulle jag säga allihopa, som en väldigt liksom behaglig varelse. Sen växer vi upp. Och då eventuellt tar konkurrensen över. Och då, vad är det för någonting? Är det samhället vi lever i eller är det genetiken som gör det? Det tror inte jag vi vet faktiskt. Men är vi verkligen så behagliga och gulliga från början då? Även barn i sandlådan slåss ju och stjäl leksaker från varandra. Ja, från mitt håll är de jättegamla. Nej, men det finns några klassiska studier där barn som precis har börjat lära sig att gå och kan hantera sin kropp och så har man en vuxen, och det här är väl Leipzig-studier tror jag till och med, där en vuxen råkar ha en ballong i handen, en heliumballong, och så kommer ett litet barn in med en annan ballong i handen och den vuxna råkar då varenda gång tappa den där ballongen och står så här och försöker få tag på den. Och vad gör barnet som har en liten ballong? Den ger den till den vuxna. Där börjar det. Sen kommer konkurrensen och viljan att ha och att man ser att andra har och att man själv kanske delar med sig lite strategiskt beroende på om man kan tänka att få tillbaka någonting. Men det är en senare utveckling. Så, hos de jättegamla i sandlådan. Ja. Så i ditt perspektiv så är man 3 år, då är man jättegammal. Oerhört gammal. Förstörd av kulturen runt omkring. Eventuellt. Thomas, du forskar ju kring det som är på något vis framtiden i alla fall. Det finns ju de som påstår att människan egentligen inte är någonting annat än en algoritm. Alltså att vi svarar, en viss input ger en viss reaktion. Att det är ett sätt att beskriva människan. Håller du med om det? Ja, det är spännande. Det knyter lite an till det vi pratade om tidigare med medvetande och så, om vi har ett sådant. Ett alternativ är ju att tänka, som du säger, att vi har ett substrat här inne som har en förmåga att göra en helt otrolig mängd beräkningar i realtid när vi sitter här nu. Så att det kommer ut någonting baserat på vad du frågade. Och är det bara rena beräkningar eller är det bara för att vi är kolbaserade snarare än kisel som datorerna? Vad är det som spelar roll här? Det vet vi ju faktiskt inte. Ligger det någonting i resonemanget då, tycker du? Att vi människor skulle vara algoritmer eller fungerar som algoritmer? Nej, det tror jag inte vi gör. Jag tror återigen att, och här tror jag vet inte, det finns ju tankar kring frivilliga och att vi har en förmåga att tänka på det viset och sätta oss utanför på något sätt. Så jag tror absolut inte det är så enkelt som att det är en algoritm som det handlar om att hitta reda på hur den är. Jag vill tro att det finns mer än så. Gustav, du får svara på samma fråga. Är vi algoritmer, vi människor? Nej, jag tror verkligen inte det, men det är återigen tro. Sen tycker jag det kompliceras lite grann, för att om vi pratar hjärnan igen, så en intressant modell där som många förespråkar nu, det är att hjärnan i princip har som syfte att predicera saker och ting, att förutse saker och ting, och att det är det som vi behöver för att kunna agera och har gjort så länge vi har haft ett nervsystem. Och då lämnar vi tillbaka igen i de prediktiva maskinerna som har lite grann samma huvudsyfte eventuellt. Hur viktigt tror ni finmotorik är då? För att bli människor? Viktigt. Väldigt viktigt. Mm. Man tittar på, ingen blir förvånad, ett litet barn. Så, hur litet? Ja, jättelitet. Ja. Men när ett barn lär sig gripa exempelvis, då genomgår ju hjärnan en jättestor förändring och barnets världsbild blir väldigt annorlunda som en funktion av det. Så människans medvetande och utveckling är väldigt kopplat till finmotorik. Ja. Men det betyder ju inte nödvändigtvis att för en annan art så skulle det kunna finnas andra liknande system som kickar igång det. Så det är ju inte så att man behöver ha det här för att utveckla intelligens. Men det har helt klart hjälpt oss, tänker jag. Ja. Även för språket och artikulationen är väl nästan det mest finmotoriska vi gör. Ja. Och som också hjälper oss att röra oss över hela världen i vårt sätt att kommunicera i en global värld. Och det är ju någonting unikt. Och att vi inte bara har ett eller ett annat ljud, utan att vi kan komponera olika ljud i olika sekvenser hör väl till där. Det där är det som gör oss unikt mänskliga, om vi som skiljer ut oss från alla andra på vårt jordklot då, alltså.
kanske. En av sakerna. En av sakerna, ja. Okej. Men vi är snart framme vid en punkt där vi måste bryta samtalet, så att jag tänkte ge var och en chansen att än en gång svara på frågan. Vad är det då som gör oss unikt mänskliga? Ska vi börja längst bort den här gången? Jag skulle väl hålla fast vid att det är någonting som har att göra med vår förmåga att reflektera över vår existens och kanske uppleva transcendens till någonting som är större än det vi kan greppa själva. Och tala om det, eller försöka tala om det. Det är det vi brottas med, men vi försöker tala om det. Det andliga på något vis, det är det som gör oss Ja, som man kan kalla det. Eller en upplevelse av att det finns någonting mer, någonting större än det vi faktiskt kan förstå. Gustav? Det är lite läskigt att få samma fråga igen, för genast börjar man tänka, vad har jag sagt nu under den här tiden? Så håller det här ihop resonemanget? Nej, men jag tror att det är, för mig är det den nyfikenheten som vi har, som förvisso andra arter också har, kopplat med inlärningsförmågan. Det är där liksom det jag pratar om plasticitet, med förmågan att utvecklas olika under olika sammanhang och hela tiden utvärdera och uppdatera sin världsbild, som jag tycker är unikt. Jag håller med dig. Alltså hjärnan, finmotorik, språk, att kunna bry sig om andra, empati. Jag håller inte riktigt med dem. Jag tycker, jag bara tänker, katten hemma är väldigt nyfiken och utövar det på diverse olika sätt, nya sätt hela tiden. Så där har vi det också ändå, tänker jag, hos andra arter. Men lär sig katten av sin nyfikenhet och utvecklar den? Ja, rackarn så att den gör. Då ger jag mig. Ta ett exempel. Jag sitter så här och gör vad jag nu gör. Då kommer rackarn bakifrån och drar i håret så här med sina klor. Och enda sättet att hantera det är att gå och ge den mat. Och då har den ju lärt sig det. Men så nyfikenheten... skapar den nya världar? Jag vet inte 17. Men jag håller ändå fast vid det här att det den inte gör är att dra ihop ett gäng katter som börjar bygga vidare. Det gör ju vi. När jag har någon bra grej, då drar jag ihop ett gäng. Då tar jag folk runt om i världen. Nu jädrar kör vi det här liksom. Och då börjar det hända grejer. Jag gillar det här samtalet om katter. Jag har själv haft katt i väldigt många år. Men det som skiljer ut oss, som är en stor skillnad mellan oss människor och katter, det är ju att vi människor gillar ju att vara ihop med andra, men det gör ju inte katter. Nej. Så att de blir ju diskvalificerade. De kommer aldrig att ta över efter mänskligheten. Ja, precis. Då skulle jag ansluta till det och poängtera bland många saker som gör oss unika. Just vår socialitet, att vi vill sitta och försöka påverka vad 1700 personer tänker och att det är väldigt viktigt för oss. Och att vi nästan mer tänker på vilket intryck lämnar vi på de andra än vad egentligen betyder vad vi säger.